Hallå alla killar, tjejer, kärringar och gubbar, och välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av Polybridge. Idag så är vi på bana, jag tror det är den tredje sista banan i den andra världen, så det borde bli typ 2.12 kanske eller någonting. Och det vi ska göra i alla fall, det är att den här bilen ska åka över hit, stoppa, sen ska kommer E. Nej, sen åker den här båten. Så då måste bron vara uppfälld. Sen kommer C. Och då ska den vara uppfälld. Sen kommer E. Som måste köra över allting och komma ner hit. Eller? Jo, den måste köra upp och ner. Så ja, vi har lite jobb framför oss här, men vi börjar med vägen. Så, och vi börjar att bygga den vägen. Så där. Frågan är nu bara om vi kan göra på detta viset att vi sätter ner. Vi har inget stål. Det var väldigt, väldigt synd. Men om vi gör så här. Zooma där. Går du flytta den? Nej. Och den där kommer ju ramla isär oavsett vad vi gör. Den kommer dingla och hängla i backen, så det var värdelöst. Vi skulle behöva göra... Vi sätter den vanliga trekantskonstruktionen som vi alltid brukar göra. Så där. Du ska dit. Så någonting. Men det vi inte gör är att sätta ihop de här i mitten här. För där måste vi på något vis få... Den kommer inte gå upp nog. Och den måste upp dit sen, tror jag. För jag tror inte bilarna kan köra förbi varann. Nu blev det ganska... Ganska svårt egentligen. Måste jag säga. Vi kan sätta en där. Om vi sätter en där. Och så sätter vi en där. Det är bara... Aha, okej. Okay. Den bron måste vara uppe. Så om vi går hit då. Trycker på... hur var det man gjorde det här nu igen? Så. De ska då vara... Så. Nej. De var så. Nej. Då måste de vara uppfällda från början, tror jag. Och då måste den vara därifrån. Om vi sätter den... Det här blir inte lätt, mina damer och herrar. Det här blir verkligen inte lätt. Jag har faktiskt inte en jävla aning på hur jag ska lösa det här. Men det ska inte vara några problem. Vi ska få till det. Och det är... Shit också. Den måste ju... Den här konstruktionen kan vi göra. Cut. Och så ökar vi den. Typ något sådant. Då borde den stå där. Och sen sätter vi den där. Expand. Och den här gör vi precis likadant med. Cut. Och den ska upp dit istället. Typ något sånt. Och vi bygger då en trekants triangel liknande sak här också. De måste vara där, för annars kommer inte de gå ihop ordentligt. Så. Här tror jag faktiskt vi sätter den där. Och den ska contract. Så vi bara provar lite snabbt här nu. Nej, det gick inte såklart. Den här måste ju över där först. Så då gör vi den här också. Så där, jag vet att vi måste flytta den här, men jag vill se om det här funkar så vi har en bro färdig i taget. Det känns bättre att göra det på det viset, på något vis. Och den blir bra.
Den blir väldigt, väldigt för, lång ner, för långt ner. Så då tar vi... Vi tar bort typ till 20% kanske. Vi speedar upp. Och det är fortfarande den som ska gå. Hmm. Då kan inte du vara där. Om vi gör... Så, och så sätter vi dig där istället då. Ah! Sluta nu. Så. Kutt. Så. Vi tar bort den. Vi slänger in lite mer trä här. Då måste den här vara högre upp. Ser vi. Vi ökar den typ dit någonstans. Så. Kan vi flytta dig också nu då? Sådär. Och då sätter vi den där tror jag. Så, du ska expanda. Nu är det bara hoppas på att det här funkar. Jag tror inte det kommer gå. Nej, det där funkar inte. För den här blir för kort. Helt enkelt. Så då, det vi kan prova att göra nu, det är att sätta den där. De här ser tydligen ut som att vi kan ta bort. För det ramlar bara grejer ifrån bron. Så vi provar det. Du ska... Så. Så där gott folk. Då har vi i alla fall en bro här som funkar. Den första här. Vi tar en snabb titt på hur den är. Vi har ganska svårt med budgeten för tillfället. Bron står kvar så det är bra. Där kom den. Det vi måste göra nu är att fokusera på den här som då ska gå upp. Det borde inte vara så svårt att få till det. Det borde bara vara att sätta... ska vi använda lite rep kanske? Om vi sätter den där. Och så kör vi på detta viset. Den sätter vi en split joint i såklart. Och vi sätter precis likadant där. Och då måste vi bara titta så att allting stämmer överens. Vi är över budget, men vi tar oss en titt i alla fall. Tittar hur det här blir. Förhoppningsvis så går du upp. Där går du upp. Perfekt. Kommer den här båten att komma emellan är frågan. Jajamän, utan problem. Och du ska ner igen. Perfekt. Och det funkar. Det borde funka. Du borde komma över. Helt ypperligt. Det vi måste göra nu är att vi måste få ner den här budgeten lite grann. Och det gör vi egentligen på enklast möjligaste vis med att dra ner de här så långt det går. Det är inte säkert vi klarar av det, men jag hoppas verkligen det. Vi är inte långt ifrån nu. Kom igen, se till att det här funkar. 500 spänn ifrån. Attans också. Den där är väl en kabel. Om vi sätter en lina där istället. Ah, 49. Om vi gör det så där då. Vad sker då? Vi provar. Nu har vi sänkt supporten här ganska kraftigt. Bara för att spara in en hel del pengar. Vi är under budgeten då. Så... Då var frågan varför gick inte det för? Då ser vi här att den här måste expanda mer. Så vi provar det där. Vi spolar upp igen. Tittar så att det funkar. Det var lite väl mycket. Vad tror du om 33 då? Kör vi igen här. Kom igen nu då. Funka. Ah, för mycket. Eller den är för lite tror jag. Så vi sätter den till 36. Så provar vi igen. Den klickade ihop. Perfekt. Och den klickade ihop. Va? Vad hände nu? Då får vi kolla här igen. Titta vad det är som sker här borta. För det funkar på den sidan. På höger sida. Det är precis att det funkar, men det funkar. Nu kör vi ner farten här. Aha. Där. Den är inte sträckt. Den hjälper ingenting. Och det är en liten, liten kant som blir här. Så då kör vi och...
Den tror jag ska upp lite. Provar vi nu, för de klickar inte helt ihop nämligen. Varav att den låg... Där! Nu klickar den. Men vad hände här borta nu då? Vi tar oss en titt igen och tittar. Vad händer här? Du klickar. Men du pajar den bron och då ramlar den ner. Då måste du ner till 37, kanske? Det här, den här lilla tweaken här. Den är extremt jobbig för det kan nämligen skilja sig från runda till runda. Men där klarar vi den. Vi är under allting så det är perfekt. Vi kör nästa level gör vi faktiskt. Då är det alltså bil, hydraulik och sen ska den vända om. Och den ska alltså därifrån till dit. Så det vi gör snabbt och enkelt är att vi bygger en bro upp hit. Så. Den här sidan ska då dit upp. Så här måste vi komma på en smart lösning på att lyfta hela tjofräset. Vi bygger den här klassiska trekanten. Så där blir bron. Jag provade lite grann här och den måste dra ihop sig lite mer. Det borde gå där någonstans. Nej, lite för lite. Så då måste vi upp till... Vi provar 32 då. Det ser väldigt bra ut och det blev perfekt. Det var en kort och enkel bana. Vi hoppar vidare till nästa. Här kan vi då säga till våra hydrauliker, de här två, när det är de ska gå. Det kan ju vara så att det kraschar lite grann med olika. Så då går man ner här, trycker på den man vill. Och sen markerar hydrauliken när man väl är där. Här ser vi att du... Den här bilen kommer gå först. Vi tittar här igen. Båda bilarna kommer åka samtidigt. Och de ska träffa där. Den dit och den dit. Sen går hydrauliken. Sen går båtarna. Sen går hydrauliken igen och sen... Nej. Va? C1 ska åka samtidigt. Ah, okej. Okay. Så den båten ska åka över här samtidigt som den åker dit. Sen är det då båt och A1 som... Ja, vi, vet ni vad? Vi kör lite grann och så ser vi vad det är som sker helt enkelt. Om det funkar det här jag tänker. Det var 4. Då borde vi ha 4 typ dit också. Perfekt. Den där tror jag kommer bli väldigt, väldigt svår att upprätthålla. Så att båtarna kommer, eller bilarna kommer över. Men så där i alla fall. Vi kör såklart klassisk trekant. Kollar vi bara så att det håller. Okej. Okej, så den bilen åker samtidigt och den ska ju dit ner. Så då sätter vi över den dit. Du ska inte klippa det än. Eller göra en joint. Så vi fortsätter med den här. Så. Då bara tittar vi nu vad det är som händer om båda båtarna går samtidigt. Jajamän. Frågan är nu hur vi ska få upp den här. Dit upp. Då måste vi nästan bygga en. Sån här ställning här tror jag. Vi provar i alla fall så får vi helt enkelt se hur det går. Vi har fortfarande en hel del budget kvar. Om vi sätter den så någonting. Bryter den. Du ska vara på 2. Nej, det ska du inte. Du ska vara på 1. Tvåan ska inte vara med överhuvudtaget. Så provar vi nu. Titta vad det är som sker här. Det gick inte alls bra. Ska du verkligen vara på 2? Nej. Det var svårt att tro att du ska. Nej. Det var det jag tänkte mig att du inte skulle. Du ska vara på 1. Men är det för att den blir luta för mycket och... Ja, jag tror det. Om vi provar att sätta dig... Eller de här där istället då. Vad sker då?
Vi provar. Du är ju lös. De vill att han ska sitta på tvåan. Det ville tydligen den också, så det, ja ja, då får vi köra det. Det ska inte kontraktas så mycket. För den drar den sista biten. Vi provar lite så här. Det kommer bli ett litet, litet hopp. Och det är jag inte jätteförtjust i. Det vi skulle kunna göra är faktiskt att sätta en liten, liten väg här. På typ sådant vis. Vi minskar kontrakt. Vi sätter upp en sån. Och den kan gå dit. Hur kommer det här se ut? Okej. Okay. Sådär gott folk. Då har jag kollat runt lite grann. Och jag har provat och provat och provat. Och den här tog fruktansvärt jävla lång tid att få ordning på. Men nu tror jag faktiskt att jag har det. Det jag gjorde det var att vi byggde en vipparm här uppe som lyfter den här bron med hjälp av en stålvajer. Två hydrauliker här som drar ner den här och sen upp med bron. Och här är det ganska obvious vad det är som sker. Så vi trycker på start och så ser vi helt enkelt här. Ja, där är den uppe. Båtarna under. Och stressen ligger ganska bra än så länge. Den ska gå ner där. Perfekt. Så. Åh, det var mycket rött där men det höll. Så länge det håller så är jag jävligt nöjd. Vi är precis under budget med $1. Så allting är perfekt. Där fick vi till och med några prestationer som var upplåsta. Helt grymt. Tiden för oss är egentligen slut. Men vi kör en till. Vi i alla fall tittar på nästa. Och här ska det bli intressant. För här ska det hoppas. Tydligen. För det är inte en chans att jag kan bygga allt detta. Och hur ska man få till det här? Båda ska dit. Så du måste typ upp. Upp något sånt. Jag har 40 000. Och du måste då. Typ hit någonstans. Hur i helsike ska man få till det här? Alternativet är att bygga ett gigantiskt hopp här också. Men du behöver i och för sig inte vara så hög. Utan om du typ. Är något sånt. Så kanske den här kan landa uppe på. Och köra ner. Nej. Vet ni vad? Det här tar vi i nästa avsnitt. Det här kommer att ta tid att bygga. Det kan jag lova er. Så glöm för guds skull inte att lämna en stor, fet, äcklig jävla tumme upp. Kommentera och prenumerera. Så ses vi helt enkelt i nästa avsnitt. Ha det så gött. Hejdå!